Jaha, nu är det ju lågsäsong och vår i luften och vi har inte så mycket jakt på gång. Vi i söder här har väl våra vildsvin och ni som kommer norrifrån har bäverjakten, annars är det väl inte så mycket jakt på gång under vårkanten. Då är det ju läge att fundera på om man ska ha ett nytt vapen och så man får det i god tid inför jaktsäsongen och hinner träna med det och inte minst för licensen då. Jag tänkte prata lite grann om hur jag tänker på när jag ska välja ett vapen och vilka egenskaper jag vill ha. Och den första frågan jag vill ställa mig det är ju, vad ska jag använda den här bössan till? Är det ett allround-vapen som jag kan använda till alla olika jaktformer, allting från småvilt till högvilt då? Och är det det så kan jag ju ta en skarp fundering på om jag vill ha ett pipbytarsystem. För då, den givna fördelen är ju att man kan få plats med fler kalibrar i sin trånga vapengarderob. Jag tänkte utgå ifrån hur jag tänker med min nya Sauer 404 XTA. Och XT det är att en plastkolv, A står för att adjustable, det vill säga att det är en kolvkam på den helt enkelt. Och här är ett pipbytarsystem på den här. Och det som är viktigt, det är ju att det är lätt att använda och det har Sauer tänkt till. Man kan i stort sett plocka isär hela vapnet med en insektsnyckel. Och den insektsnyckeln behöver man inte springa och leta efter i sin verktygslåda, utan den sitter integrerad i framstocken. Och ska jag byta pipa så tar jag loss framstocken så här. Då sitter där tre stycken skruvar här. De tre skruvarna lossar jag. Tar ut pipan, sätter in den andra, nästa pipa. Sätter tillbaks framstocken igen. Och in med verktyget där, som också är rembygel. Inte nog med att jag kan plocka väck pipan med det här multitoolet då, eller insektsnyckeln som det är. Utan jag kan plocka isär hela vapnet i princip. Jag plockar väck stocken och det gör jag genom att sticka in verktyget här bak. Och lossa den på det viset. Och fördelen med det är ju att då kan jag ju plocka ner den i en koffert. Och då har ju Sauer tänkt till igen. Man har tagit fram en liten vapenkoffert som inte ser ut att vara en vapenkoffert. Och det är ju en fördel när man är i urbana miljöer och man kanske inte vill skylta med att man har ett vapen med sig. Det är kanske inte så många som inte är initierade i det hela som inser att här finns en studsare i den här kofferten. Den ser kanske mer ut som om det skulle ligga ett musikinstrument. Och sen är det ju frågan om vilka kalibrar man ska ha. Jag har valt 6,5-55 eftersom jag tycker det är en fantastiskt bra kaliber. Sen har jag valt 300 Winchester Magnum. Det vill säga två ganska flackskjutande kalibrar, den ena med lite mindre punch än den andra. En annan given kombination det är kanske då till exempel 270, också en flackskjut, 270 Winchester. Eller någon annan lite klenare Magnum-kaliber. Och sen att man kompletterar för högviltjakt, drevjakt och så vidare, kanske med 857 eller 9362 eller något sånt. Sen är det ju så att jag behöver inte ha ett separat slutstycke för varje vapen, utan jag byter slutstyckshuvudet. Det gör jag också väldigt enkelt. Tar ut slutstycket. Lossar det genom att bara trycka in en spärr och sen har jag ett slutstyckshuvudet i ena handen och slutstycket i den andra. Och så kan jag då byta. Så det här är alltså en licenspliktig del, det här slutstyckshuvudet. Fördelen med detta det är ju att om jag ska särförvara vapnet. Till exempel jag ska gå in och handla i en affär eller liknande så behöver jag inte ta med mig slutstycket. Utan jag tar med den här lilla metallklumpen, stoppar den i fickan. Så har jag ju ett vapen som är särförvarat. Hur praktiskt som helst. Det finns några saker jag tycker man ska tänka på när det gäller stockningen av vapen. Det ena är att jag föredrar en rak kolv. Och en rak kolv är helt enkelt att pipan och kolvkammen linjerar. En krokig kolv då sitter bakkanten med kolven lägre ner och det gör att bössan riskerar att lyfta på ett annat vis än vad den gör på en
rakstock där rekylen slår rätt in i axeln så jag får inget piplyft. Och fördelen är ju givet att jag ligger kvar i siktbilden och kan skjuta ett uppföljningsskott mycket snabbare. Det andra är att jag har en kolkamshöjare, det vill jag ha på alla mina vapen, så jag snabbt hittar siktbilden och kan justera kolvkammen efter om jag har olika kikare till exempel med olika höjd på. Är det ett allround-vapen som jag använder till drevjakt så är det ju viktigt att kunna repetera snabbt. Och då vill jag ha ett inte alltför brant pistolgrepp med en ganska lång kurva som gör att jag snabbt kommer upp och ner mellan repeteringar och avtryckare helt enkelt. Säkringen kan man ju fundera på om man ska ha en uppspänningssäkring eller om man ska ha en vanlig traditionell säkring. Det viktigaste är att den låser slagstiftet så att om bössan skulle trilla eller skulle hända någonting att inte kan gå ett vådaskott. Och då har ju uppspänningssäkringarna den fördelen att de är ju helt ofarliga tills att jag har spänt upp. Det andra är att det ska vara en lätthanterlig säkring. Men det menar jag att man ska kunna osäkra så sent som möjligt innan skottet. Helst i anläggningen i alla fall. Eller helst uppe vid axeln. Går det för trögt, då är ju risken att man är osäker för tidigt läge. Man kanske till och med står i tornet eller på passet har ett osäkert vapen. För man är rädd att man inte ska hinna med att säga osäkra i tid. Och så får det inte vara naturligtvis. En annan sak är att man ska kunna göra patronur med ett säkrat vapen. På Sauer 4 gör man så att man trycker upp lite grann på säkringen utan att osäkra den. Och så fäller man upp slutstycket och gör patronur. Hur smidigt som helst. Ett bra tryck är ju jätteviktigt för att jag ska kunna göra en bra avfyrning och skjuta bra. Och ett bra tryck det är ju helt enkelt att det är inget släp utan det tar direkt. Och det är som att bryta av en glasbit. Och där är en kort eftersläp. Att det är ett rent tryck det är det viktigaste. Fördelen med Sauer 404 det är ju att dessutom kan jag justera avtryckaren då. Jag kan skruva, lossa här och sen kan jag justera beroende på hur långa fingrar jag har. För det viktiga är ju att jag gör avtrycket med den yttersta delen av fingerspetsen. Och ju mer rätt justerad är desto mindre risk är det att jag får spänningar i handleden och så vidare som gör att jag får dåliga avfyringar. Sen kan jag dessutom justera trycket på 404 utan att åka till vapensmeden. Återigen så plockar jag iväg förstocken. Och då har jag 4 stycken lägen här. Och återigen så använder jag insektsnyckeln. Och de börjar på 550 gram upp till 1250 gram. Jag vill inte använda själv de lägsta lägen. Jag vill upp ett kilo 1250 gram för jaktens skull. Står man på bana och träningsskjuter i bänk och så vidare så är det ju, kan det kännas jättebra att ha ett så lätt tryck som möjligt för att skjuta så täta träffbilder som möjligt. Men med träning så är det inga problem att använda ett tryck som är alltså ett kilo minst. Och dessutom så är det risken för vådaskott är betydligt mindre. Man har lite tyngre tryck. Men på jakt, man är lite valhänt om fingrarna, man har adrenalin på slag och så vidare. Har man för lätt tryck så är det lätt att man är och fingrar och drar ett vådaskott. Då, va? En av mina käpphästar det är bra slutstycksgång. Och det är ju för att kunna skjuta snabba uppföljningsskott uppe vid axeln. Och är det någonting Sauer är känt för så är det ju bra slutstycksgång. Det är inte alla vapen man kan göra så här med. Det är inte mer man ska ladda så utan det är bara en liten gimmick. Men som sagt var, kunna göra anläggning, repetering uppe vid axeln. Det är en förutsättning för att kunna skjuta snabbt och bra. Behöver man ta ner vapnet, då är det någonting som inte stämmer. Kikarmontage. Sauer har sitt eget montage som är helt skottfast. Jag har 2 kikare. Jag har 1 vakjaktkikare och 1 som jag har att träna skytte med och så vidare. Och sen har jag ett lite mindre drevjaktsikte som jag då snabbt kan byta mellan. Sen är det ju precisionen då. Vi vill ju alla ha ett vapen som skjuter så tätt som möjligt. Och som skjuter bättre än vad jag själv
kan åstadkomma så att säga. Det ska inte hänga på vapnet att om inte träffbilden är bra eller kulan inte sitter där den ska. Utan det ska ju vara jag i så fall som är den svaga länken, inte vapnet. Så vi ska ta och kolla på hur den här skjuter. Och så ska vi se, vi har ett mål som är 3 cm i diameter och vi har skjutit 5 skott på 20 mm. Det är ganska böjig vind och en tavla som dansar omkring lite grann. Så att det är ju så att om det är så att jag bommar så handlar det inte om att det är fel på vapnet. För precisionen finns, han skjuter fantastiskt bra. Och är det så att du också är intresserad av en bössa med pipbytarsystem med massa nytänk och bra precision så tror jag du skulle bli nöjd med Sauer 404 du också. Nästa gång så tänkte jag bland annat prata om varför att det är bättre att skjuta på de här figurerna viltmål istället för på såna här. Men det kommer inte då. Hej då.